Skräcktecknaren Hans Arnold är nog lite bortglömd idag, men för oss som växte upp på 60- och 70-talen fanns hans bilder överallt. En av dem som förtrollades av den surrealistiska bildvärlden var Micke Engström, som nu gjort filmen om denne penselns häxmästare. Ja, det var ju jättehäftigt att träffa honom och filma honom och umgås med honom. Som liten så upptäckte man ju att det stod Arnold på alla coola färgbilder som var lite läskiga och lite spännande. Hans Arnold föddes 1925 i Schweiz och det var där källan till all skräck fanns. Han uppväxte i en medeltida by, hans farsa var officer och strängt katolskt. Och stryk fick de i skolan och så, och flickor och pojkar gick åtskilt. Om varje söndag så var det predikningar om helvetet. Ångest, fulla drömmar hade jag att jag kom dit. Han gjorde karikatyrer av sina plågoandar som han sålde till kompisarna, och efter konstskola begav sig Hans Arnold ut i Europa. Han kom till Sverige 1947 där han försörjde sig som illustratör, bland annat till sagor och Veckans chock i Veckorevyn. Och 1959 hade han sin första utställning, Skräck. Och fick världens genomslag. Och han berättar själv att han, när han var på topp så behandlades han som en filmstjärna i princip. Fick gå på premiärer och röda mattan och var en riktig jetsättare. Skivomslag, scenografi, design, affischer. Ja, alla ville ha Arnold, till och med landstinget. Och han gillade naket, något som han blev kritiserad för på 70-talet då han blev utkastad från en konstmässa. Ja, de tyckte att det var för mycket kvinnliga former. Jag tycker att man inte kan få nog av kvinnliga former. Hans Arnold dog 2010 och först nu efter 12 års slit och minimal budget är filmen äntligen färdig för premiär. Det är helt otroligt faktiskt. Det trodde jag inte när jag satt där i min grotta och svettades.